Vi letar efter två personer som befarar så, eller vi hoppas finns kvar ombord på båten. Så det är de vi ska göra ett eftersök efter. Hur pass allvarlig är den här olyckan? Den är allvarlig så att eventuellt så har två personer omkommit. Och sen har vi ett miljöarbete därefter som är lite sekundärt när det gäller livet. Men eventuellt så har två personer omkommit. Så att, allvarlig. Nej, det är inget.